Hej och välkomna allihopa till ARK här på Dunderspelar. Och där kom han! Yeah! Och så där gör man en entré, Andreas. Nu undrar alla, vad är det för en entré? Nej! Ah, Karno! Oh shit. Oh, den här jävla boxaren slog ihjäl en Karno. Åh, jäklar vilket intro, det här kan vara inte... Vänta, vad händer nu? John Cena kommer att harvesta. Ghost of John Cena, det är alltså våran nya Dodo, eller vad man ska säga, som tydligen är ferocious. Ska flytta in den här jäveln. Du ska inte vara här ute. Puga. Den här känns som en förlängning av ens kropp typ, eftersom man sitter på axlarna. Ja, ah, vi fick lite prime meat här. Oh, det är prima. Yes, det är prima. Och där är du, kom, nu går vi ut. Den här jävla Dodon. Han kan inte hoppa dock. Andreas, plockade du upp den? Tydligen kan man plocka upp. Va? Dodon. Det ser helt sinnessjukt ut när du håller i den också. Jag gör det nu. Ja, jävlar, va? Sjuk. Gå lite samtidigt. Vänta, vi måste, det här är en thumbnail. Jag ska stå bredvid dig här när du är på den där. Så. Här, vänta, vi måste ut i bättre ljus här. Bättre ljus. Nu får ni se hur det går till när man gör en thumbnail till ARK. Mm. Det här är jättesvårt att springa när man är i K-mode. Han Dodo. Sådär, nu är jag i normal mode. Oj, fuck. Sådär, det ska gå. Ni vet ju redan på förhand hur snygg den här thumbnailen är. Så ni vet ju hur värt det här är. Där, kolla in. Här har vi the thumbnail. Och jag kan inte sluta titta på ansiktet på vår gorilla, ap. Han vill inte ha mig längre. Ja, jag måste också testa. Jag ska bara gå in och lämna Ghost of John Cena. Det är, ja, men gör det. Jag kommer efter dig. Ja. Adugadugadu. Det vi har gjort är alltså att vi har tämjt apmannen som har vandrat runt här, som vi har haft våra ögon på flera gånger. Sådär, bort med dig, Dodo. Jag älskar att han gör Hulk Smash. Ja, där är du. Slag och sen kombinerar han till Hulk Smash. Så man gör två. Nej, det är bara slumpad. Jävlar. Ja, men vi går och kastar oss på grejer. Wow! Okej, nu gör jag yeah! Nu bajsar han där. Ja, men det är ju förtjänad han. Det ni har ju räknat ut nu att man kan ju kasta iväg ryttaren. Så till exempel om man vill ta ett... vi blev attackerade av en Karno som vi såg. Det har vi bara skakat av oss. Men det var ju... Det hände. Nu ska vi se här. Ta sats. Överträdet. Nu kör vi. Oj! Nej, jag är inte säker. Men den här tror jag blir bättre. Kolla här. Överträdet, ner i vattnet. Blam! Nu ska jag inte säga plums, men det lät så ocoolt. Plums? Jag vet inte. Jag tog på K, så jag styrde mig inte själv. Jag ville bara se. Okej. Nej, jag köper inte. Oho, det plums! Där. Bra ändå. Ja, ska vi gå vidare? Absolut, jag vill gå upp i en fight mot någonting som inte är supermäktigt. Okej. Alltså den där elefantjannen där uppe, den är inte supermäktig, men jag vet inte. Men jag vet inte heller. Vi har en trike där framme, den kan du ju spöa på. Den ligger i farozonen. Spöa på den. Den är intresserad tops. Mm. Till vänster. Det är ju en stegosaurus. Ja, men stegosaurus, håll käften. Där, nu är du ute på fyrplatsen. Nej, Fjomian där borta, Fjomian. Den ska få en Hulk Smash här. Hulk Smash. Nej, du kommer tillbaka. Slå. Den är ju jätterädd. Där. Nu, så du avgjorde det med en Hulk Smash. Gick upp eller triken i, då. I level för melee damage. Triken. Dun, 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 dun. Kom igen. Åh. Drar jag den här dinosaurien i svansen av den? Ja. Vad fan är det här? Det ser så sjukt ut. Usch, jag vill inte ha den här. Svansen darrar liksom. Ja. Ska jag överraska den här Fjomian? Kolla här. Vänta, jag måste bara kolla så att jag har mitt spjut equipat här. Nu kolla in den här surprisen. Surprise attack, jag måste backa lite. Oh shit. Ha! Det värsta 300-filmen det där. Ja! Du borde testa en surprise attack. Jag ska testa en surprise attack på stegon där borta.
Du menar inte Triceratopsen då? Nej, Stegon. Okej. Okay. Okay. Du har lagt det bakom dig alltså. Jag har lagt det bakom mig. Det är inte kul längre! Jag missade. Jag tänker boxa i alla med nävarna nu. Kom igen då, bro! Incoming! Kom igen då, bro! Ah, han tog mig luften med svansen! Va? Vilken jävel. Nej, men du, chilla. Kom då, bro. Vad vill du, bro? Vadå, har du problem? Är det jobbigt eller när jag slår dig på svansen, eller? Åh, han gjorde våld! Jävlar, det här ska jag fira med att kastas ut rakt i vattnet. Plums, säger jag. Kan den här även simma? Han kan simma bröstsim. Vilken god gosse. Jag ska kolla de här fiskarna. De har ju fått nya... hur stora de är. Där är till exempel jättesmå fiskar. 0,3. 1,1. 1,0. Vad gör du där borta, Andreas? Jättedumt. Jag råkade slå till en sån här. Dimorphodon. Jag dödar en av dem, tror jag. Om du springer ifrån den så kan jag... Men den här är jättedöda. Wow! Wow, vänta, vart landar den där? Jag springer och möter den, Andreas! Den fortfarande. Där föll den ner i vattnet. Va? Jäklar! Det är en god gosse det här som vi har hittat. Right out of the ballpark. Jag tycker du ska rida på den här. Så kan jag bara dra härifrån. Gick den här upp i level väldigt fort? Jo, det gjorde den. Den har gått upp i level. Men jag tänkte att det är roligast för kameran om du... sköter det. Absolut, nu ska jag ska kasta ut mig själv här. För där borta tror jag liket ligger. Eller är jag helt... Vill du ha liket? Jag vill bara på något sätt så här bekräfta hur långt den flög. Där ligger den. Alltså den fick en flygtur. Det ska vi inte sticka under stol med. Nej, en riktig slugger den här. En boxare. Apmannen, så man, jag vet inte vilket avsnitt man först såg apmannen i. Men nu är han hemma till slut. Äntligen, han har varit borta länge. Den förlorade sonen. Ja. Det tog väl 40 avsnitt någonting för oss att rekrytera honom, men... Ja, men typ. Men till slut så gick han med på det. Han fick inget bättre erbjudande. Nej. Här har vi ju... baseballen. Mm. Släpp. Släpp så. Släpp, sa jag. Och... där, spjutar du. Jag vill slå dig på käften där. Okej, nu ska vi gå och leta efter lite mer och styra upp satyg kring här. Uppe på berget, där är det mycket. Jag vill testa, vi har ju en taming pit där borta. Jag vill testa att kasta in mig själv i den. Ja, gör det. Vi hade ju som vi tämjde Terrorbirds i, var det? Ja, det gick okej ändå. Ja, det gick rätt bra. Vi fick Terrorbirds, men sen dog de. Ja, det var ju inte taming pitens fel. Det var en jävla giggas fel. Ja, nej, alltså, vi ska absolut inte skylla på taming pitten. Den gjorde allting rätt. Verkligen. Även fast den lätt tar på sig själv. Alltså den är ju lite osäker. Okej, så den tar ju lätt på sig problemen. Orutinerat av mig, jag stod för långt ifrån. Nej, men kolla på det här då. Perfa. Fast man gör illa sig lite. Nej, jag hann inte ut. Va? Den har börjat slåss med en fluga. Meganuera. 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 Det låter som en wrestlare från Ark. Det är våran representant i Royal. Jag ska kasta mig själv. Går att kasta sig själv rakt uppåt? Ja, kanske. Jag måste ta reda på det. Om man kastar i olika vinkel beroende på hur man typ siktar. Om jag bara kastar rakt fram här nu. Nej, han kastar likadant varje gång. Här, nu ska jag kasta upp mig på plattformen om det går. Nej, ja, det gick inte. Eller jag slog i snarare. Här borde det ju gå. Om man gör så här. Wee! Japp, nu uppe. Exakt samma vinkel, nu kör vi! Jag knuffar ner dig! Du, ja, nej! Klarar mig! Klinda här då. Ja! Ja, det såg lite så här halvcoolt ut faktiskt. Testa du. Det såg faktiskt inget coolt alls. Gick inte! Jag måste försöka igen. Gör det. Kom igen, you can do it! Vad hände där? Jag plockade, det laggade fast för mig i spelet. Ja, okej. Okay. Den bara, det här är lite för coolt. Ja, men det såg rätt coolt ut. Det såg jätte lame ut. Tänkte alla tittare. Varför tyckte han att det där såg coolt ut? Jag var inte så hård mot dig själv. Man. Tycker ni det så ska ni få åtminstone 5 kompisar och subscriba. Annars kommer
den här får betala priset. Jävlar, du rev den där stocken. Ugga bugga, den ska dö. Ska kolla runt hörnet och se om det finns något coolt vi kan slåss med innan avsnittet är slut. Den här så sönder träd på ett slag. Han är stark, mannen. Han är stark, han har gjort sina biceps curls. Det är det enda som spelar roll. Kommer ihåg det. Där borta är en parasaur. Jag tycker vi, den kan vi slå. Vi avslutar med att den får däng. Hey bro. Det här är en riktig bro. Det där gick rätt fort. River trädet och omgivningen. Men han är arg. Ska vi se om han kan hugga sten också? Nej, det kan han inte. Här har du en terran... Nej, den har lyft. Ska jag springa och scouta nu? Dodo! Dodo! Här är det fler dodo. Slå dem! Vart tog du iväg? Där är du. Jag slog i dodosarna. Här har vi en. Jävlar, du tacklade. Det ser ut som att han tacklade den. Shoulder charge, ja. Men jag tror det här avsnittet har gjort sitt. Ja, men du, det här är en liten hund. En liten hund, den ska vi spöa på. Du. Får vi tänka på att det här är inte en riktig hund. Det är inte ens en hund. Trike fight. Kom då, trike. Du dödade en dodo som stod i vägen. Ja, jag råkade. Det var inte den jag var arg på egentligen. Nej, jag försöker bara hjälpa mig. Där, ja. En kompi åkte på däng. Det åkte en till på däng. Nu är jag arg, precis som de här är i, ute i skogen. Vi har ju en liten skog här i närheten av där vi bor. Där bor ju såna här, och de är arga jämt. Japp. Vi är vana vid, dem. Ja, precis. Det är därför vi inte blir så uppspelta, liksom. Men, där, bara kasta iväg dig själv den sista gången. Jag ska också kasta iväg. Geronimo! Där har ni alltså, apmannen är äntligen en del av vårt Burger Boys-gäng här, våran tribe. Mm. Och det här är allt för lördagens avsnitt av Ark. Och vi syns igen om en vecka med ett nytt Ark-avsnitt. Det gör vi! Toodles! Hejdå!